Vi pratade ju redan förra veckan om att det är stora grejer på gång ut vid A9 och att det anordnas VM i militär femkamp 1997. Och informations- och sponsoransvarig för det här är Mats Hane. Hur långt har ni kommit nu då med förberedelsearbetena? Ja, vi satte igång och hade första mötena egentligen före årsskiftet i år. Och sen har vi haft en väldigt massa möten som vi då har genererat idéer helt enkelt, va. Men nu här i dagarna före semestern och strax efter semestern så sätter vi spaden i jorden, om man kan säga så, va. Och börjar lite mer handgripligt. Militär femkamp är ju egentligen ingen stor sport, men att det här blir ändå ett stort arrangemang. Ja, det är ju egentligen en stor sport så tillvida att den utövas runt hela världen. Det finns ingen världsdel som inte deltar i de här arrangemangen. Men det är ju en lite smal sport, kan man säga. Deltagarantalet vi kommer att få här rör sig om mellan 200-300 deltagare tävlande. Vi hade ju ett VM i militär femkamp redan 1977. Och hur mycket har det växt sedan dess? Ja, jag var ju inte med och arrangerade det, men jag skulle väl kunna tänka mig att det har växt. Framförallt så har det ju växt, så att säga, arrangörsmässigt, därför att man har ju fått större krav på sig att kunna prestera snabba resultat, rättvisande resultat och den biten. Runt omkring de här 200-300 aktiva, är det mycket folk som kommer då också? Ja, vi räknar ju med att vi får ungefär ett 25-30-tal nationer som kommer hit, och varje nation består då av 5-6 tävlande och kanske lika många ledare, tränare, massörer och överledare. Kan du säga att Kristinehamn har haft något större evenemang någon gång? Inte den här storleksordningen. Nej, så att det blir lite av ett rekord där. Ja, det blir det. Vi har väl haft någon VM-tävling i Jolle eller något sånt där, skulle jag kunna tänka mig. Men det här blir väl det största som vi har haft hittills i alla fall. Och sponsoransvarig, behöver militären ha sponsring? Är inte det ni som brukar sponsra annars? Och det har alltid varit så. Vi har ställt upp som sponsorer och stöttat idrott i många år. Men nu har vi liksom lite vänt på det där. I de här dåligare tiderna som försvaret har med knappa ekonomiska resurser, där vi då måste vända på varje krona för att få utbildningen att gå ihop, så tycker vi då kanske att de företag som vi då har kanske mest att göra med, eller de som vi är mest försvarsanknutna, kanske skulle kunna titta lite på och ställa upp och hjälpa till. För att skapa resurser och ha en bra utbildning, det är det vi är till för egentligen. Mm. Att ni behöver sponsorer och sånt där, vad är det pengarna behövs till? Ja, de behövs till allt. Vi kan väl titta på, vi ska förlägga de här människorna, 300 människor, de ska ha mat i 10 dagar. De ska transporteras. De ska ha kommunikationer emellan sig. Så att budgeten ligger ungefär mellan, som vi har tittat lite löst nu, vi kommer sätta budgeten i höst, men den ligger mellan, eller ungefär 3,5 miljoner för tävlingen. Och varje krona som vi får in för att bidra till de 3,5 miljonerna är alltså en vinstkrona, så att säga, för armén. Mm. Om vi först tittar på det här med anläggningen, behövs det att investeras något? Vi står ju nu vid en hinderbana, det finns ju här i alla fall. Ja, en hinderbana som är genomblöt har vi märkt när vi gick hit. Den här banan kommer att byggas om. Förhoppningsvis så kommer vi att få allvädersbanor på den. Och det innebär att vi blir den andra banan i världen som får allvädersbanor. Den första banan ligger nere i München. Dräneringen måste läggas om, hindren måste tas upp och ner på frostfritt djup. Sedan så måste en asfalthinna läggas på för att den här allvädersbanan ska ha någonting fast att vila på. Vad gäller handgranatsbanan som vi ser till höger om oss här nere, så kommer den att byggas ut dels i längd och dels i antal kastbås. Från 1977 då räckte den här längden till, som ligger på ungefär 70-75 meter. Vi måste lägga till ungefär 10 meter i längd på den. Terränglöpningsbanan kommer vi att lägga i det här prästerhusområdet som vi nu står på. Allt för att det ska bli lättillgängligt. Framförallt för åskådarna. Man kommer att kunna sitta eller stå upp vägen ut mot Picasso och följa terränglöpningen i princip i 8 kilometer.
Ja. Och någon form av center för hela tävlingen kommer det också bli här. Ja, vi ska använda ett av Sveriges finaste miljöer vad gäller militär verksamhet, det vill säga det här prästerhusområdet. Och det ska vi naturligtvis utnyttja för att förlägga tävlingsverksamhetens centrum till det här området. Mm. När det gäller evenemanget så kommer det att göras om en hel del, men är inte det här en grej som Kristinehamn nu behöver ta vara på? För det måste kunna gå att anordna mycket kring aktiviteter på ett sånt här stort evenemang också. Ja, det är den biten som vi försöker att göra lite annorlunda gentemot 1977, där vi då i princip låste in oss innanför grindarna och genomförde tävlingen. Nu ska vi se till att kommunen är med, att invånarna i Kristinehamn kommer att märka i 10 dagar att det pågår någonting här. Alla ska vara delaktiga i det här. Det är vår målsättning. Och då får vi kanske också anledning att återkomma många gånger till om det här, vad som händer framöver också. Definitivt. Mm. Tack så bra. Tack så bra. Här har vi en som i alla fall tänker nu att bibehålla formen och göra en seriös satsning inför 97, eller? Ja, inte som aktiv, men jag ska väl hjälpa till med arrangemanget så att vi kan sy ihop det lite med det civila i kommunen också, så att det blir en bra grej för hela Kristinehamn som jag vill som näringsidkare i stan och som gammal aktiv femkampare. Mm. Du var Björn Lilkea Antonsson på de militära femkampsbanorna för ganska länge sedan. Ja, jag tävlar ju. Jag var med i VM 78 året efter det gick här förra gången nere i Wiener Neustadt i Österrike. Så det var mitt enda VM. Jag skadade mig sen 79 så att jag la av och blev lite ledare i 5-6 år då. Men jag har inte tappat kontakten ändå med femkampen sen dess inte. Nej. Det var kul nu då att Kristinehamn får chansen igen. Jo, det är väldigt kul faktiskt. Så det är, vi är ju en liten stab här nu som jobbar ganska hårt med tävlingsledaren Håkan Gran och Mats Hane i spetsen här nu, så att det ska nog, förutsättningen att det blir bättre än 77 som var väldigt bra tycker jag ser väldigt bra ut. Mm. Vi ska låta dig nu vid det här tillfället berätta lite om vad militär femkamp är. Vilka grenar är det? Ja, det är, man börjar ju med att skjuta gevär på 200 meter, 20 skott. Och det ligger världsrekordet faktiskt på 200, så man skjuter fullt, det är en svensk kille. Så det är svårt att slå då? Nej, det går ju tangerat i alla fall. Mm. Sen har man den platsen vi är på, då är det hinderbanan, då, det som är det mest spektakulära i grenen. Som är det jobbigaste också, det påminner ju väldigt mycket om ett 400 meter häck i trötthet. Va? Man har ju 20 hinder på 500 meter. Och det är faktiskt kryphindret som är det som gör att man blir trött av stressen av löpningen sen. Mm, så 500 meter ska man förflytta sig, men att det är mycket både krypande och hoppande då? Ja, det är ju två stora stegar, en på 4 och en på 5 meter. Sen är det tre stora hopp till, va? Och en lejongrop som vi kallar det, och irländska bordet som man ska ta sig över, som är 2 meter högt. Vilken tid tar det, hur lång tid tar det ungefär? Ja, världsrekordet ligger på 2.12 av tysken Nienaber. Både storebror och lillebror har haft världsrekordet. Hartmut Nienaber var ju han som vann här 77. Och hans lillebror har slagit storebrors tid med en halv sekund. Mm. När man då har avverkat hinderbanan, vad blir det sen? Sen kör man 50 meter hinderskillning. Man har 3 hinder i en, på 50 meter. Och sen efter det så är det hangenhållskastning. Man kastar med 600 gram, så samma tyngd som ett juniorspjut. Precision, och sen lägger man till enkast på det, så det är bra om man har bra klipp i armen, typ som handbollsspelare och spjutkastare har. Så det är inte bara precision, man måste kunna kasta långt för att få bra med poäng där. Det var ju det Magnus Häger var så, grunden i hans duktighet. Magnus Häger, det var vår sista stora stjärna egentligen från Karlstad då? Ja, i den sista värmländska stjärnan, ja. Nu har vi Bengt Björklund som är, han är ju den som är bäst precisionskastaren i världen. Han har bäst. Vi ska
Honom träffade vi förra veckan och pratade lite med, men han satsar ju inför 97 också. Ja, det ska bli hans avslutning här sen. Så han satsar, han har hållit på i 15 år då med sporten. Han började när han var 12 år redan. Ja, ja, han var tidig. Och sen avslutar man hela femkampen med 8 km terränglöpning. Och det, hur många dagar håller man på? Ja, det är 3 dagar normalt. Va? Man kan gå ut på 5 dagar också, men 3 dagar är det normalt. Alltså man kör 2 skjutning i hinderbanan första dagen och handgranat och simning andra dagen och löpningen sista dagen på förmiddagen. Den här sporten nu, den är ju inte så stor, men Kristinehamn har ju i alla fall lite tradition. Det är du och några till som har... Ja, det är ju Peter Stevensson sist här då. Nu har vi en ny kille som heter Marcus Goldman då, som är på gång, som kan kriga lite. Kanske inte är färdig till 97 här. Och före det så var det ju Lilleman då, som var bra, och före det så var det ju... var väl jag halvbra. Och sen före det så var det Rolf Björklund då, som var med och blev tvåa på VM 2 gånger. Han lyckas väl aldrig sätta pricken över dit där. Fanns det inte någon Ekman också? Jo, Ekman som är vice tävlingsledare före Rolf Björklund där. Han var med redan 67 van nere i Rio. Men att det här skulle väl kunna vara någon sport som någon som är intresserad och har lust att satsa kunde försöka ge sig på? Jo, ja, jag försöker att fiska upp de som är intresserade och få igång en liten kader igen här. Det kräver ju väldigt mycket disciplin utav dem själva, så att man... Vad skulle det betyda för Kristinehamn om vi finge allvädersbanor här nu då? Ja, det är ju väldigt viktigt faktiskt, för då är det väldigt enkelt att ge sig ut och träna här. Och sen har ju garnisonen här ute är ju väldigt samarbetsvilliga med det civila också. Så de vill ju sammanjämka sig med de lokala idrottsklubbarna också. Den här banan, är det något den kan kombinera med maratonträning? Ja, det är nog inte riktigt samma träning, utan det gäller att springa långt. Det gör det. Ja, det, blir... Nej, det är väldigt bra mjölksyreträning, men det är ju inte riktigt det. Man behöver inte tjurrusa på ett maraton, det är inte riktigt rätt stil. Nej, det är inte riktigt samma tempo. Ja, men att de här tävlingarna nu 97 och även det här NM-tävlingen 96, det blir en bra träning för er i den här ledningsstaben nu. Jo, det ska vara en total generalrepetition, och sen så piffar vi till med 15 nationer till på VM ett året efter. Mm. Så att det kommer att bli förhoppningsvis väldigt bra. Mm. Ja, det här evenemanget ser vi fram emot, och så ska vi ta och träffa förbundskaptenerna, både den manliga och kvinnliga, och höra hur det sportsliga läget är just nu. Lotta Eklöf, du är förbundskapten bland damerna. Och hur många damer finns det som tävlar i Sverige? Som tävlar är vi för tillfället 5 stycken. Och vi håller ju på att ha nordiska läger här nu då, inför veckan efter midsommar när vi åker ner på nordiska i Danmark. Och då har vi 2 damer med som uppfyller kraven, och tyvärr den tredje är skadad. Och den fjärde har inte riktigt uppnått den kvaliteten som vi har ställt som krav för att åka med. Nej, och det här är väl då ingen stor damsport egentligen. Nej. Men hur länge har damer sysslat med militär femkamp? Ja, VM för militär, eller damer i femkampen, det har ju varit sedan 91 officiellt. Så det är ju litet, som man säger, internationellt också. Men Norge och Danmark har länge varit främst och varit väldigt duktiga. Men sen 2 år tillbaka kom Kina, som då har tagit över ledarpositionen internationellt. Och det är ungefär 8 damnationer som håller på, som både har då här och damer. Sverige har då inte varit med på ett VM. Vi satsar på vårt första VM i år som går, det heter Military World Games, och går ner i Rom i september. Och då är de damerna som är här då, Katarina Widing och Kristina Cederving, som är, håller på att kvalificera sig. Den nordiska är en av uttagningstävlingarna.
Att man har ett VM nu då på hemmaplan i Sverige och i Kristinehamn 97, kommer det att påverka rekryteringen då, tror du, och satsningen? Ja, det har redan påverkat. I Stockholm har vi för tillfället 5 tjejer som är på gång som vi nu håller på som satsar då mot. Det tar ju ett antal år. Vi har 3 stycken som började förra året och man räknar med att det tar 2 år om man börjar från ingenting, kanske bara löptränat. Men har man någon idrott i botten och är, så går det lite fortare. Men det är ju många teknikgrenar och det är mycket att lära sig. Framförallt orka hålla i och träna. Tjejerna som tävlar, är det sådana som har anknytning till det militära annars? Ja, vi har båda delar kan vi säga. Men det har varit svårt att rekrytera ur officersleden. Men det är hemvärnet nu som har resurser, som man säger, som har tjejer som kan komma loss. Men vi har haft några stycken. Det finns ju tjejer också som gör värnplikt nu mer. Är det någon satsning på att försöka få någon där och prova på det? En av våra flickor, hon som var den tredje personen i laget här, började i måndags och gör värnplikten i Skövde på P4. När man ska börja tävla, har man bäst genom att vara duktig att springa eller simma, eller är det något speciellt som är en bra grund? Det är ju väldigt bra om man kan simma. För det är ju det ger bra tider och det ger bra poäng i femkampen. Om man säger, vi räknar ju poäng då, man ska ju komma upp det. Och det är bra med att ha simningen i botten. Men man måste kunna springa också, för damer är det 4 kilometer. Och för att få då 1000 poäng man strävar efter i varje gren, det är 16 minuter. Så att det är... Man måste ha en grundkondition för att både orka med då löpningen och sen hinderbanan. Det här är en tuff sport. Ja, det är en tuff sport och det tuffaste är ju att man måste vara så väldigt träningsvillig och kunna träna. Det är ju 5 grenar man ska träna och mycket teknik. Så det är en tuff sport. Och sist nu då, en målsättning inför 97. Ja, vi har redan gjort klart den och satt den och det är att vi ska vinna. Vi ska ha en individuell placering i topp då. 1, 2 eller 3. Helst på 1 och laget ska vinna hemma. Mm. Vi kommer säkert att få träffa fler gånger innan VM kommer. Så får vi se hur det här håller. Ja. Men lycka till på de mästerskap som kommer först här. Tack så mycket. Och så har vi då herrarnas förbundskapten. Du heter? Jag heter Jyrki Kujansu. Och ni kör nu ett träningsläger under några dagar i Kristinehamn. Ja. På herresidan är det betydligt fler som är aktiva. Hur många är det ungefär? Ja, på det här lägret nu så är vi då 13 herrar då som är med. Då. Och det var några stycken som tyvärr tvingat länge återbudet sent läger på grund av arbeten och lite skador och så vidare också. Men aktiva annars i Sverige, har du något hum om ungefär? Ja, man säger på elitnivån här så landar vi någonstans runt 20 då. Det vill säga som man har liksom landslagsaspiranttankar då. Och sen utöver det så kanske finns ytterligare så att säga lika många då. Som håller på mer på motionsbasen som man kan kalla det för det då. Och på den sportliga biten så har ju Sverige varit väldigt duktiga i militär femkamp historiskt. Men det har varit lite svårare under senare år. Ja, det stämmer ju. Jag kan minst rätt historiskt att vi tog till och med 13 lag VM i historien och det är ju oerhört bra det egentligen. Vi är ju en riktigt stor nation och de senare år så har vi legat kanske bland de 3-4 bästa i världen. Nu har vi förlorat lite mark där, ligger kanske 5-6 idag. När man ska börja med militär femkamp, vilken ålder brukar man? Brukar vara i samband med värnplikt eller finns det någon ungdomsverksamhet tidigare? Ja, vi har ju inte egentligen den strukturen i vår organisation som då så att säga, gör att vi har en bred ungdomsverksamhet och vi lockar de flesta egentligen via värnpliktskullarna kan vi säga. Och vi har några då som i och för sig har börjat tidigare men det är inte den vanliga vägen. Vi pratade lite nyss om att simningen är väldigt viktig, man kan tjäna poäng. Och är det väldigt viktigt att vara bra simmare för att kunna bli militär femkampare också? Ja, all erfarenhet talar för att man kan lära folk att bli löpare på 3-4 år. Men har man inte simmat så, att säga, så är det väldigt svårt att nå internationell toppnivå om man säga, har svårt med simmandet. Så att, jag skulle förorda verkligen att de som kan simma lite grann som sagt, då, de har en framtid här om de bara vill satsa.
Ja, för resten går liksom att träna upp, men simningen måste man ha lite med från början. Ja, simningen, det tar så lång tid i anspråk alltså att det är svårt att komma ikapp det där. Målsättningarna framöver här, framförallt är det ju då VM 97 som vi i Kristian väntar på. Kommer ni att ha någon med i topp då, tror du? Ja, vi har ju innan VM 97 då går ju även militär nordiska mästerskapen här sommaren 96, och det blir ju som ett delmål i vår satsning mot 97 då, och ser man mot 97 nu så det laget som vi har på gång här nu, det räknar vi med att om satsningen går bra nu så vi siktar på medalj i lag, och vi har även på individuella förhoppningar om att kunna vara med och kampa som en individuell medalj på här sidan. Ja. Ja, men det är ju, men med rekrytering, finns det möjligheter att det dyker upp någon som är stjärna till 97? Kan det gå så fort? Ja, inte bland de som är inte kända kanske då, men vi har ju då som exempelvis Bengt Björklund då, som är från Örebro nu. Han har ju då gjort 10 VM tidigare då, han satsar till 97, och han har ju då gjort, han har varit 4 som bäst på VM tidigare. Och satsar han nu, och han har fått en ny tändning här nu mot hemma-VM, så jag tror att han är en mycket het kandidat till medalj. Internationellt annars, vilka länder är det som är bäst? Ja, under senare delen av 80-talet så har ju Kina och Brasilien växt fram som dominanta. Och de har varit väldigt svåra att rubba. Däremot från tredje platsen och ner till, ska vi säga, 8-9, där är det en jämn kamp bland många europeiska länder. Vi ser också en tendens nu att öststaterna då börjar komma in här nu ordentligt. Och Ryssland bland annat, och även Vitryssland som outsiders här. I öststaterna, annars de alla nya nationerna kommer också då? Ja, sådana tendenser har vi sett nu på internationella tävlingar de sista 2-3 åren. Att de har visat intresse, och de har ju goda atleter, det vet vi sedan tidigare. Och nu har de fått nys på den här idrotten, och de gör ju inte bort sig, kan man säga. Men annars är det väl så att den här sporten är inte så stor. Det är inget man blir rik på, förstår jag. Nej, det här är ju oerhört stor insats på den personliga basisen, och några prispengar, det talar vi ju inte om överhuvudtaget här. Så. Ja, som jag förstår då, i Sverige så är det mycket uppbackning genom den militära verksamheten annars på just det. Ja, det är ju riktigt. Vi har ju då försvaret då, som är en stor del av bidragsgivaren i det här. Sen är vi ju även med ett ben i Riksidrottsförbundet också, så att säga. Så att vi har ju de två som huvudintressenter då. Ja, vi får önska dig lycka till framöver. Ja, tack för det. Ja, visst är det härligt att det kommer att bli ett riktigt evenemang här i Kristinehamn. Fast vi får ju vänta då 97, och om vi hörde 96 nästa år så är det NM. Men det här tror jag att vi på lokal-tv kommer att följa upp flera gånger. Vi får se om Björn får vara med, så är många gånger att träna, så kanske det blir han ställer upp också. Roger, nu får vi skynda oss till Hemtex och handla gardiner och handdukar till Martin Vidö. Skynda nu Roger, kasta chefnyckeln så sticker vi till Hemtex utförsäljning. Det är 20-50% rabatt, vet du. Roger, skynda nu då! Behöver du snabba transporter? Anlita Kristinehamns budtjänst. Vi servar 10-15 stora som små företag inom Kristinehamn varje dag. Vi kör även till Storfors, Nykroppa, Kaskoga varje dag. Torsdagar även Hällefors, Lesjöfors, Grythyttan. Vi åtar oss dessutom långkörningar vart ni vill inom Sverige och Norge. Max 1000 kilo. Med andra ord, vi på Kristinehamns budtjänst, vi skräddarsyr dina transportbehov. Vill du veta mera, ring oss. På Sparbanken vill önska dig en skön sommar. Vi har öppet som vanligt, måndagar och torsdagar mellan 10 till 17:30, och de andra dagarna
från 10 till klockan 3. Ska du åka på utlandsresa så växlar du självfallet valutan hos oss. Ha en skön sommar. Nästa nya möbler, stolar, bäddsoffor, hotellmöbler hittar hos oss på Reprisvaruhuset. Undvik att investera i dyra möbler och utrustningar. Hos oss hittar du även tavlor, kontorsmöbler, kontorsmaskiner och allt till en bråkdel av nypriset. Vi har 2500 kvadratmeter fullproppat med möbler och öppet vardagar mellan 10 och 19, lördagar mellan 8 och 12. Var vis, kom till Repris på Nyhamnsvägen 8. Nu är ombyggnaden klar av museala tullhuset. Du är välkommen att ta en fika eller äta en lättare lunch. Vi har öppet mellan 10 och 20. Vårt leksaksmuseum är det första som är klart. Och här kan du se vad de lekte med förr. Du är hjärtligt välkommen till museala tullhuset i hamnen. Lördag den 8 juli är du välkommen på Ölmebygdens dag. Här visar bygdens företag upp sin verksamhet, allt från grönsaker till MC-lackering. Omkring 30 utställare. Dessutom är det underhållning av Stig Torstensson, Sopan och lokala förmågor. Dessutom är det ytterligare en mängd aktiviteter för såväl barn som vuxna och servering av bygdens läckerheter. Välkomna!